Ja, hej allihopa. Och välkomna hit till det tredje seminariet i Johnny Munkhammars minnesfond. Vi sa ju 18.30 utan någon förtid, så det blir lite eftersläntringar, så vi tar lite lugnt med öppna dörrar i början. Det är inte folks fel, det är mitt fel. Jag skulle ha tagit en kvarts flexibel. Det är väldigt kul att så många vill komma hit, tycker jag. En dag som denna. Jag känner de flesta av er, tror jag, men jag heter Fredrik Segerfeldt. Jag är ordförande då i Johnny Munkhammars minnesfond. Och Johnny Munkhammars minnesfond är precis vad det låter som, en minnesfond för Johnny Munkhammar. Och ja, ni vet alla att han var en liberal opinionsbildare, han var författare, skribent, också moderat riksdagsman som gick bort i cancer här om året. I den här fonden så sysslar vi med primärt två saker. Välkommen in, det bara att sätta sig. Dels ordnar vi seminarier. Vi har vanligtvis då ett seminarium på våren och ett på hösten. Och om ni inte vet det, så är det vårseminariet ni är på idag. Och dels den andra punkten som vi brukar göra då är att vi i samband med höstseminariet delar ut ett pris till den eller de unga personer som under det gångna året bäst verkat i Johnny Munkhammars anda. Och det här priset består av ett diplom samt ett stipendium på 30 000 kronor. Och förra årets vinnare av Munkhammarpriset, titelhållarna om man så vill, är Victoria Nilsson och Alexandra Ivanov. Där sitter Victoria. Alexandra såg jag där borta. Jag menar vinka, säger hej. Det var väldigt kul att ge priset till er, tyckte jag. Fondens medel kommer då från dels en donation som stiftelsen Fritt Näringsliv har gjort, och det är Timbros pappa och mamma, kan man säga. Men det är också medel från, hälften av medel kommer från frivilliga donationer, ja det var också frivilligt, men privata donationer från folk som er. Och jag vill då tacka alla som har bidragit hittills i den här fondens medel och gjort möjligt att vi kan ha den här verksamheten och bedriva det här, ge ut det här stipendiet. Och jag vill då uppmana också ni som vill och som är här och andra att fortsätta hedra Johnnys minne med att stödja den här fonden. Det kan man göra genom att sätta in en summa pengar på bankgiro 886-9786. Det enklaste är såklart att gå in på minnesfondens hemsida och titta på det här. Där står den här siffran. Det är alltså minnesfond.munkhammar.org. Men fonden är en rent ideell verksamhet. Vi som jobbar med fonden gör det på vår fritid, så att alla pengar går till pristagarna och stipendiemottagarna. Det är viktigt att markera. Jag vill också tacka Timbro för att vi får vara i de här lokalerna idag. Jag vill tacka Birgitta och Viktor och Katarina och alla andra som har hjälpt till och ordnat det här. Tidigare har jag varit på riksdagen och på Svenskt Näringsliv. Försöker liksom fånga in Johnnys verk på olika ställen och turnera. Jag vill också säga att här sitter också Johnnys lillebror. Joakim. Vi träffas ju nästan varje vecka. Men så är det. Ja, Joakim Munkhammar, förlåt. Ja. Till saken, dagens seminarium. Igår var det som bekant val till Europaparlamentet. Vad hade då Johnny tänkt en dag som denna? Ja, eftersom jag var hans bästa vän och också kollega, så brukar ofta reta honom för att han har lite ålderdomligt språk. Han svor som kapten Haddock, brukar jag säga. Så att jag tror att han hade bara sagt en enda sak idag. Anfäkta. Men idag ska vi då göra främst två saker. Bägge har starka kopplingar till Johnny. För det första ska vi diskutera resultatet i Europaparlamentsvalet och dess orsaker. Och till det har vi två talare. Dels har vi första namnet på Moderaternas lista, Gunnar Hökmark. Och dels har vi Andreas Johansson Heine, som är doktor i statsvetenskap och senior fellow här på Timbro. Sen efter det tar vi en glasspaus 19.15 för att lufta rummet och bli så varmt.
Och sen kommer del två med presentation av två böcker. Dels har vi då en antologi av Johnnys texter som publiceras eller presenteras idag som heter Tankar från en principfast pragmatiker. Och dels så kommer Stefan Fölster, vad är Stefan? Där är du, bra. Som pratar om sin bok, han och Nima Sanandajis bok Renaissance for Reform, som är en vidareutveckling av Johnny Munkhammars bok Guide to Reform. Sen klockan 8 så är det mingel och förtäring och senast klockan 21 ska vi vara härifrån. Nu vill jag lämna ordet till Gunnar Hökmark, delegationsledare för Moderaterna i Europaparlamentet, etta på Moderaternas lista i EP-valet och vice ordförande i EPP. Fortfarande Europaparlamentets största partigrupp. Hur gick det i valet? Gunnar, ordet är ditt. Precis. Tack så mycket. Tack så mycket. Det är mycket trevligt att vara här och väldigt hedrande att få tala på det här minneseminariet för Johnny. Johnny var en... engelska låter alltid mycket bättre i sådana här sammanhang. He was a remarkable personality. En remarkabel person låter inte lika tydlig som det var. Men han var en multimänniska på många sätt. Med förmåga till vänlighet och förmåga till moderation. Men samtidigt just det som också är tesen här. Principfast pragmatiker. Och med en enorm kunskap som han lekte in i seriösa sammanhang. Väldigt fint, och jag tycker alla ska se detta, att det är en viktig och stor tradition som minnesfonden har skapat. Därför att jag tror att det är viktigt att komma ihåg att människor gör skillnad, personer gör skillnad och vi kan alla göra skillnad. Vi ska, när någon gör skillnad så ska vi inte bara säga åh, han eller hon gör skillnad, utan vi ska tänka åh, vi kan göra skillnad, vilket är ett annat sätt att se på det och vilket jag tycker är en viktig inspiration. Vi kan alla göra skillnad och vi har det ansvaret att tänka efter hur vi gör det. Hur gick det i Europavalet? Det är väl rätt många som har noterat detta. Och det, jag skulle vilja säga enkelt ut, det gick inte så bra. Det gick rätt dåligt. Det var för vår del ett bakslag. Men jag tänkte mer för att sätta in i ett större sammanhang därför att jag tror att väldigt många här har sett och funderat lite grann kring vad valresultatet mer konkret innebär. Men jag tror det är mer intressant för vad vi ska göra och för alla de som vill göra skillnad. Om man sätter in det i ett sammanhang av vad är det som har skett fram till nu och vad är detta ett uttryck för. Och vad är det som kanske nu också kommer att ske. Om man tar det mer från början i den mer politiska konsekvenser så är det ju så att i Europaparlamentet så ser vi nu en lång rad strömningar i olika länder som har lett till att vi har fått en situation där de grupper som är på olika sätt extrema, jag säger på olika sätt extrema, har vuxit i omfattning. Det är likväl så att EPP-gruppen är den största gruppen och socialistgruppen den näst största gruppen och sen så kommer liberalerna, så på något sätt trappstegsordningen är mer eller mindre densamma. Det är bara det att ett nytt element har kommit in och det är att det är de som på något sätt, om jag uttrycker det mycket enkelt, de som är emot har blivit väsentligt större. Och de som är emot kan var och en fylla i med de begrepp man själv vill lägga i. Jag tror inte man ska dra dem alla över en kam, men de har det gemensamt att de är emot och det är också lite grann en av de strömningar som vi ser i Europa. Om man sätter in i det långa perspektivet så jag kom att häromdagen jag har hållit rätt många tal på sistone och till slut så tröttnar man på sig själv. Och då försöker man, kan jag hitta på någonting nytt? Och då kommer jag tänka på en sak. Och för härligt nog så ser jag några stycken här som faktiskt tvingades avhöra det, men ni får svälja och bita ihop. Jag var för några år sedan inne ruinstad i den jordanska öknen som heter Jarish, som är en gammal provinshuvudstad i Romarriket som har en hyfsad ålder och patina. Och där kan man gå längs gatorna och man ser vad som var frisörernas gata och bagarnas gata. Och det är den stora vägen från norr till söder som bildar den stora logiken varför staden ligger där. Och sen så en väg som, eller gata, väg som är från öst till väst. Så är det ofta. Gator går
olika riktningar. Antingen går de från nord till syd eller så går de från öst till väst eller någonstans där mitt emellan. Och så korsas allt detta och kring detta finns då staden Jarech. Och det här var den gamla vägen från där Assyrier anföll Egypten i längre tider och alla krig liksom marscherades upp här. Och sen så ser man här att här finns alla de byggnader som hör en rätt civiliserad stad till. Och sen så noterar jag en sak som jag tyckte var fascinerande, att en teater finns kvar nästan helt intakt. Och den heter Södra teatern. Och finns det i en stad någonting som heter Södra teatern, så finns det en hel del vi kan dra slutsatser av det. Det vill säga, då fanns det andra teater också. Och nu talar vi om en tid som är liksom kring för 2000 år sedan. Och ännu något mer. Och det är fascinerande, då har man alltså någonstans i det som vi idag har en öken, så har till många människor kommit sig för att bedriva så pass mycket handel och så pass mycket kommunikation och så mycket transport och så mycket utbyte, så att man på ett ställe kan placera sten från norra Turkiet, som är det som formade den grekisk inspirerade teatern, och det vill säga grekisk kultur, och där man spelade grekiska drama med skådespelare från den tidens värde, både i det romerska riket men också greker och egyptier, och man hade kosmetika för skådespelarna men även för de kvinnor som ville ha det, och det fanns en handel där allting möttes i denna stad. Och det som jag tycker är en viktig påminnelse för oss alla, det är att när vi talar om marknadsekonomi så tänker vi väldigt lätt ekonomi, och vi tänker i termer av siffror och materiella förändringar, och det är helt klart att där i Jarech så lyckas man bygga väldigt mycket materiell välstånd. Därför att handel bygger ju på att man flyttar saker och ting tills de får ett värde. Jag kan tala om för att väldigt många saker har inte ett värde där det ligger, utan det är först när man flyttar på böket som det blir ett värde av dem. Ni har allihopa grejer på vinden, som så länge det ligger kvar på vinden så har det inget värde. Men om ni möjligtvis tar det med till en loppmarknad så kan det i bästa fall få ett värde. Järnmalmen som ligger i våra berg runt omkring här på olika ställen har väldigt lågt värde där det ligger där, utan det är först när någon kommer på att med en yxa eller någonting annat slå upp det, och sen så får man någon slags slagg eller vad det kan vara. Men det har heller inte så mycket värde där, för att det är först när man liksom får in det lite i behandling och man får lite järn, får ut malmen ur stenen, och sen har inte de järnet någonting heller. Det blir järntackor, men vad fan? Ja, vad tusan ska man med järntackor till? Det har man ju ingen nytta av, utan det är först när man lyckas fixa till att det blir plåt. Och då kommer man till, vad ska man ha plåt till? Ja, det är först när det blir till en bilfodral, så att säga. Och det finns ju mängder med bilar i Göteborgs hamn, och när de står där, och det gör de ibland. Och en del blir inte sålda, så har ju de bilarna heller inget värde. Ja, det var en snabb rundvandring i svensk ekonomisk historia och i bilindustrins problem att sätta av sina bilar. Men mitt enkla påpekande är att det är alltså rörelsen som skapar värdet. Förflyttningen. Men den förflyttningen bygger hela tiden, inte bara på förflyttningen, utan den förflyttningen bygger hela tiden på att en kunskap förs till hela tiden. Alltså det är kunskapen. Och kunskapen kan vara i vid bemärkelse, kan vara designen eller insikten om vad någon vill ha eller hur man kan göra. Och ni vet allihopa, jag behöver inte dra det här med valoner och alltihopa, men det är krångligt att göra malm eller göra järn, och framförallt stål, och sen att böja det så det blir rätt också. Det finns väldigt mycket kunskap, det vill säga i varje led som handel bedrivs, så är det så att en sak flyttas inte bara från där det hade ett mindre värde till det får ett värde, utan det drabbas också, gynnas också av att det får en värdetillväxt som bygger på att det tillförs kunskap. Och ju mer man byter kunskap med varandra, ju mer växer civilisation fram. Och det var därför de plötsligt mitt i öknen kunde börja spela teater med grekiska drama. Det vill säga en enorm input av kunskap bygger upp en kritisk massa som formar det vi kallar civilisation. Och detta sker inte utan handel. Därför att handel är ju det som vi gör, att vi springer över till varandra och lämnar över saker och ting. Handel är det som leder till transporter, och
handel och transporter tillsammans leder till tillväxt, och det är då inte bara ekonomisk tillväxt utan det är då mänsklig växt av olika slag. Och det här ser vi runt om i hela världen där man har gjort detta väldigt mycket och där man har skapat center där man samlar detta, där det blir väldigt mycket. Så har vi sett civilisation. Civilisation i termer av att man utvecklat mänskligt tänkande, filosofi, drama, kunskap och forskning, förståelse för varandra, tolerans. Och i grunden var ju detta som människorna på Euromaidan stod och längtade efter, det vill säga rörligheten, möjligheten att flytta saker och ting fram och tillbaka, därför att den rörligheten innebär ett väldigt utbyte av kunskap, förståelse, insikter och det som leder till civilisation. De var inte så dumma på Euromaidan. Det var det de ville ha. Och det var det som han, Putin, inte vill att de ska ha. Därför att den civilisationsprocessen går i rak konflikt med det som är en förutsättning för den typ av maktstruktur som han vill upprätthålla. Men det är egentligen ingen som kan tro att Ukraina hotar Ryssland. Men den civilisationsprocessen där man bryter loss ett samhälle och där människors fria vilja omvandlas i allt det här fram och tillbaka som bygger civilisationen är ju ett hot mot allt det som den typen av regim måste bygga på. Men det är så att säga, när det blir viktigt för att kunna utöva makt att säga gay Europa eller kunna trycka ner människors vilja till att tänka nytt, så är ju det som är den omvända civilisationsprocessen är ju ett hot i sig, därför att det innebär att saker och ting glider ur händerna, det vill säga folk springer fram och tillbaka med alla sina grejer, alla sina kunskaper, all sin idealitet eller vilja. Det är en väldig omfattning på den typen av verksamhet när ett mänskligt samhälle drar loss. Och tittar vi på historiens världskarta så ser vi egentligen den bästa typen av statsvetenskaplig undervisning. Det vill säga, vi ser där det var i civilisationer och vi ser där det inte har varit i civilisationer. Och det har alltid varit möjlighet att springa fram och tillbaka, om jag uttrycker mig lite enkelt, där det har varit civilisationer. Det har varit mycket civilisationer, folk har sprungit mycket fram och tillbaka och många tankar har ständigt mötts. Och det är det här perspektivet som jag tror att vi ska se någonting nytt skedde efter det kalla kriget. Då bröt denna förändring loss i hela världen. Vi fick den globala frihandeln som på 25 års tid har lett till att världen har gått från att ungefär 1 miljard människor levde i relativt välstånd då till att idag närmare 5 miljarder gör det. Det är den största segern över fattigdomen som världen någonsin har sett. Men det innebär också att väldigt många föräldrar kan, när de lägger sina barn, konstatera att de har fått äta sig mätta och att de dagen därpå kan gå till skolan. Och om de är sjuka så kan de gå till doktorn. Det är en enorm värdetillväxt som inte har med siffrorna att göra utan som har att göra med civilisation. Och i det här perspektivet som jag tycker på något sätt vi också måste se, vad är det som sker och vad är det som har skett? Därför att det som vi ser i Europa och som vi har sett under lång tid, inte bara i Europa, det är alla motkrafterna till den här viljan att springa fram och tillbaka. Och att kunna göra det fritt. Alltså den fria rörligheten som jag lite grann väl skänligt beskriver den som. Fria rörligheten, för den fria rörligheten är den fria tanken, fria mobiliteten, fria överförningen av en tjänst, kunskap, vara eller vad vi än vill. Det är ingen tillfälligt att många av dem som inte vill detta känner sig väl bekanta med Putin. Det är inget tillfälligt att en del av de grupper som nu blir väldigt starka ser hans ledarskap som någonting stort. Jag tror att vi har dem på samma sätt som vi under de senaste 25 åren har sett den här väldiga civilisatoriska utvecklingen i världen. Så har vi också sett mer och mer av olika motkrafter att lösas ut. I ett tidigt skede så är vi antiglobaliseringsrörelsen, Attack och de här andra. Vi har nästan glömt bort dem nu. Och sen har vi sett dem formeras från en mängd olika håll. Och ibland så har de inte den, och det är därför jag sa att man ska inte dra det över en kam. Men om jag beskriver det väldigt enkelt som det är en slags protektionistisk ådra som tar sig väldigt många uttryck och väldigt olika design. Allt från det som är UKIP i Storbritannien som är på något sätt ett avståndstagande från influenserna därifrån, att det fel på det, att vi ska inte ha det här öppna Europa av det skälet att de inte vill ha Europa. Och nationella fronten som under mycket lång tid har vuxit fram. Det är en mycket stor förändring
när två av Europas ledande civilisatoriska länder, för det är vad det handlar om, har som största partier sådana som faktiskt inte vill ha detta. Det är en väldigt stor förändring. I Storbritannien med vad det nu blev 26% och i Frankrike med ungefär 25%. Och om vi ser det, och sen ser vi motsvarande mönster i en lång rad andra olika länder. Jag ska inte gå in och vara Sören Holmberg här med er, men det, och i det svenska perspektivet så ser vi dem. Ska du vara det? Sorry, jag menade inte alls att gissa detta, utan jag tror det kommer bli väldigt intressant. Men i svenska perspektiv så är det klart att det är detta vi ser slå igenom. Det vill säga motviljan mot den här fria rörligheten. En väldigt stor del av den här varelsen handlade om den fria rörligheten som var attackerad från Socialdemokraterna. En annan stor andel av denna varelsen handlade om de sverigedemokrater som är emot den fria rörligheten ännu mer av andra skäl. Och en väldigt stor del av valrörelsen handlade om Miljöpartiet som av olika skäl bär på en, om jag uttrycker det enkelt, en betydande protektionistisk ådra. Dirigistisk och tron att man kan ha den lokala ekonomin när man ska göra det där man vill. Och vi har Vänsterpartiet som har sin förtjusning i gränser och höga murar, gärna av stål. Och det frapperande är att de som är mest utrerade i detta är de som är emot EU helt och hållet. Jag brukar säga Jimmy för han vill ha gränser för att hålla folk utanför. Och Johnny för han vill hålla folk, och det menar jag inte den vår Johnny, utan Jonas Sjöstedt som vill hålla folk innanför. Och sen de som på något sätt vill använda EU till att dirigera och styra mer för att faktiskt motverka den fria rörelsen. För det är det som en lång rad av de krafter som går starka. Vad är det som då har hänt i detta Europa? Ja, det är, jag tror att vi ska vara på det klara med detta, att det är en antites till det som är en liberal renässans. Det är ett bakslag för liberala idéer. Jag säger liberala idéer för med det menar jag någonting vidare och bredare än just liberalism eller någon särskild tankeguds, utan det är en bakslag för den idé om att rörligheten och friheten är det som bidrar till civilisatorisk utveckling. Och det som är för mig den viktiga konklusionen av detta är att vi, och det här är som jag ser det, vi har, anser jag, förlorat den övergripande agendan för varför denna frihetsprocess är så avgörande. Och vi har förlorat agendan att inse att pragmatism måste förenas med princip. Principen om friheten som en överordnad kategori för hur vi bestämmer och definierar samhällen har gått förlorad till de som har andra principer. Och alla principer som är antiteser till principen om frihet är av olika slag ofrihet. De kan komma från olika håll av olika skäl. Man kan beskriva dem som protektionistiska eller främlingsfientliga eller som socialistiska. Men det blir på något sätt hela tiden bygger på kategoriseringen och kollektiviseringen som i sig är en mental tankegräns. Och med detta vill jag säga att vi är idag i en tid i Europa som om vi inte lyckas bryta den utvecklingen så finns det bara sämre och sämre saker som kan komma ut ur den utvecklingen. Och då gör det så att då anser jag att var och en ska tänka på Johnny, inte i tanken om vilken skillnad han kunde göra, utan var och en ska tänka om vilken skillnad vi kan göra. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack för de orden, Gunnar. Det var verkligen bedrövligt men ändå inspirerande på något sätt. Alltså inte ditt tal, men den verkligheten du beskriver, menar jag. Man blir ju mycket känsla här liksom en dag med så här. Men jag skulle lämna över ordet till Andreas Johansson. Hej. Sören Holmberg. Samma institution som honom från början. Jag blickar hellre framåt än mot min förra arbetsplats. Tack så jättemycket för inbjudan att komma hit. Jätteroligt. Man är ju aldrig så populär som statsvetare som dagen efter ett val. Alla vill prata med. Och efter en hel dag med journalister är det kul att få prata för några som begriper vad man säger också. Så att jag har stora förhoppningar inför den här stunden.
Som alla vet så gick det ju inte så bra igår. Det var ett, som jag sa till Fredrik innan här, det var väl det sämsta valresultat som jag har upplevt i mitt liv. Jag vet inte när vi hade ett så dåligt resultat i Sverige, och det är det sämsta resultatet även i ett Europaparlamentsval. Aldrig har så många väljare röstat på så många dåliga partier som igår i Europa. För att ge bara perspektiv där, vad det har hänt tidigare en gång i Europa, att ett ytterlighetsparti har vunnit ett nationellt val. Det var när det italienska kommunistpartiet vann Europaparlamentsvalen i Italien 84. De blev största parti. Det var några dagar efter att deras partiledare hade dött, så det var en allmän sympatiåtgärd i det valet. Annars har det aldrig hänt. Högerpopulister har aldrig tidigare varit störst i ett val i ett EU-land. Och igår vann de tre val, inklusive då Frankrike och Storbritannien. Och Danmark med 25%. Och så vann Syriza det grekiska valet. Ett vänsterpopulistiskt parti med flera extrema partier inom sin, i sin koalition. När man då ska prata i termer av varför det gick så illa och varför det blev som det blev. Ja, man kan börja med det kortsiktiga, man kan börja med händelserna. Det är ju så att Europaparlamentsval kännetecknas ju av att händelser och det som sker strax före ett val spelar hyggligt stor roll. Så är det inte så ofta i riksdagsval. Det är så många som röstar och man är mer trogen sina partier att de valen avgörs ofta tidigare. Europaparlamentsval avgörs mer av tillfälligheter, av trender, vindar som blåser de sista veckorna. Det hände saker i Sverige till exempel som fick väldigt många väljare att de sista dagarna bestämma sig för att rösta på Sverigedemokraterna, att rösta på Miljöpartiet, att rösta på Fi. Det var partier som låg lägre i mätningarna innan, och inte bara beroende på att de var underskattade mätningarna, utan för att de faktiskt inte hade samma stöd för en vecka sedan. De har lyckats under den sista veckan. Och det här är ju partier som har varit varandras spegelbilder i någon mening. Sverigedemokraterna njuter av att titta på miljöpartister och visa hur de inte är. Och miljöpartister och feminister njuter av att hålla upp Sverigedemokraterna och visa hur de inte är. Och så har man lyckats få då i ett spel med varandra och med stora delar av media att få valet att handla om frågor som de här partierna gynnas av. Frågor som inte är sånt här som hur man ska få ordning på Europas ekonomi, hur man ska bekämpa arbetslöshet, hur man ska få tillväxt. Det var inte så viktigt för väljarna den här gången, utan det var mer symbolröstande, proteströstande, att visa att man bryr sig om andra saker. Ta ställning för och emot rasism, rättigheter för minoritetsgrupper, miljö och så vidare. Och då gynnas den typen av partier. Men effekten av såna här händelser som kan påverka ett Europaparlamentsval, de är kortlivade. Det kommer imorgon, tror jag, redan SCBs stora undersökning för halvårsvis för väljarstödet i Sverige. Den kommer visa på andra siffror än vad valet gjorde. Och de siffrorna kommer säga mer om hur det går i september än vad gårdagens resultat gjorde. Det vi vet sedan tidigare, att Europaparlamentsval spiller inte över på riksdagsvalen. Det finns inget sådant tidigare samband i Sverige. Nu finns en sådan risk för att det är ett kortare avstånd. Tidigare har det varit ett eller två eller tre år mellan valen. Nu är det bara 3-4 månader. Men kom då ihåg att det inte är resultatet igår som kommer påverka resultatet i september. Utan det är hur personer i partierna tolkar gårdagen som kan påverka. Drar man fel slutsatser av vad som hände igår, så kan man också dra fel slutsatser av vad man ska göra fram till september. Och där är det väldigt viktigt att hålla linjen. Att ha klart för sig vad är viktig politik, vad är en riktig politik för Sverige för kommande 4 år. Är det att följa tillfälliga trender, eller är det att stå upp för det som är grunden för de värden, de principer som man tror på? Nu är ju inte då Europaparlamentsvalet bara ett uttryck för såna här händelser. Det är också naturligtvis ett resultat av strukturer som vi ser förändras i europeisk politik. Det är ingen tillfällighet att vi plötsligt då får framgångar för flera partier med likartade budskap.
Och där måste man inse att det finns i hela Europa ett stort folkligt missnöje med vad som upplevs vara ett Brysseletablissemang. Det är så att de partier och partigrupper som i grunden har en positiv syn på det europeiska samarbetet, de backar i hela Europa igår. EPP går kraftigt bakåt, Liberalerna går bakåt. Socialdemokratin står still, vilket är dåligt överlag med tanke på hur de skulle kunna utnyttja situationen i många länder. De gröna, som också är positiva i Europa till EU-samarbete, backar också. Det är ytterkanternas förenklade, vulgära EU-fientlighet som belönas av väljarna. Och den finns i olika färger och den finns i olika styrkor, men det är det som har gått fram. Och någonstans trakterna 150-170 mandat kommer besättas av personer som avskyr EU. Som kör på den här retoriken om monstren i Bryssel som ska bekämpas. Det är förutsättningarna. Och där måste man då kunna, tror jag, kombinera hårda avståndstaganden, hård debatt med att ändå också ha en ödmjukhet inför de väljare som har lockats över dit. Det är inte så att var tredje brittisk väljare eller var fjärde fransk eller dansk väljare eller var femte österrikisk väljare är fascist eller har röstat fram fascister. Vi kan argumentera för vad de här partierna står för, men de väljarna upplever inte de partierna så. De röstar på dem för att de ser någonting annat. En kombination av en proteströst och ett stöd för en annat Europa de vill ha. Och de där måste bemötas med sakliga argument. Och det gäller för hur vi bemöter Sverigedemokraterna i Sverige och det gäller hur man ska bemöta UKIP i Storbritannien eller fronten i Frankrike. Där måste man lära läxan och hantera detta. Och där har jag ett visst hopp om till exempel Gunnars partigrupp i Bryssel, EPP, har lite lägre hopp om den liberala gruppen som kanske är de som varit sämst på det här med att ändå försöka förankra sina idéer och inte avförda all form av EU-kritik som populism. För det finns också en saklig EU-kritik och det finns en viktig principdiskussion här som vi då inte har gått att föra i den här svenska valrörelsen, eller i alla fall inte belönats av väljaren och inte uppskattats av journalister, det vill säga hur gränsdragningen ska se ut mellan nationalstaternas makt och överstatliga samarbetet. Den frågan måste vi hantera vad väljarna än säger. Där måste vi agera ansvarsfullt, ta hand om och värna en förnuftig diskussion kring hur den gränsdragningen ska se ut. Men uppförsbacken är stor där, helt klart. Och sen på en väldigt så att säga, djupliggande nivå tror jag också vi måste inse att europeisk politik har i grunden förändrats. Det blir inte som förr. Det kommer aldrig bli 1960 igen. Vi kommer aldrig få tillbaka ett svenskt fempartisystem som bara handlar om vänster och höger. Jag tillhör de som stenhårt varje dag kan argumentera och vill argumentera för att vänster mot höger är politikens centrala konfliktdimension. Att det är fundamentet, hur man ser på relationen mellan stat och individ, mellan marknad och stat, kapital och arbete. Det är det viktigaste. Men det är inte längre den enda konfliktdimensionen. Och det har dröjt lite längre i Sverige. Men det vi ser igår är det någon slags bevis för genombrottet av nya konfliktlinjer i svensk politik. Där tidigare de partier som har dykt upp, deras framgång har i någon mening varit avhängig av att de har lyckats ta sig in på vänster-högerskalan. För KDS gick det inte förrän man blev ett borgerligt parti. Då fick man en plats i svensk politik. När man försökte vara mittenparti i 20 år så hölls man utanför. Och för Miljöpartiet så gällde det också att i någon mening bekänna för att man är ett vänsterparti. Då kunde man också få en plats. Men det vi ser med Sverigedemokraterna är någonting annat. De växer trots att de inte placerar in sig till vänster eller till höger. Och då kan sådana som jag och Fredrik då säga att ni är ett vänsterparti. Och folk från vänster kan säga att de är ett högerparti. Men deras väljare placerar sig själva i mitten och det är det som räknas. Deras väljare upplever sig själva att de röstar på ett mittenparti, att de är mittenväljare. Sen är det lite fler som är höger än vänster, men huvudsakligen upplever de sig som ett mittenalternativ. Och
För de tycker inte att vänster eller höger är det viktigaste. För de är andra frågor viktigast. Och det där ser vi i hela Europa. Och det där är framväxten av en ny central skiljelinje. Och det handlar i grunden om nationalism mot internationellt samarbete, europeisk integration. Och det är ungefär samma ideologiska värden som står på spel. Som Gunnar nämnde, kampen för globaliseringen mot globaliseringskritikerna för 10-15 år sedan. Det var en vänsternationalistisk mobilisering mot globaliseringen som vi såg då. Vi ser nu en högernationalistisk mobilisering mot fri rörlighet, mot invandring, mot minoritetsrättigheter. Men det där är inte så konstigt. Jag tror vi måste lära oss leva med att alla väljare i Sverige eller Europa kommer inte bejaka de förändringar som har skett i vår del av världen på väldigt kort tid. Det har förändrats väldigt mycket sedan 1960. Den europeiska integrationen har gått fort, kraftigt, den var otroligt framgångsrik. Globaliseringen har gått snabbt, fantastiskt framgångsrik. Invandringen har ökat kraftigt. Vi har en helt annan och mycket bättre förhållningssätt till minoriteter mellan etniska grupper. Men alla gillar inte det. Vissa upplever sig vara direkta förlorare på det, att man förlorar jobbet eller får sämre villkor. Andra känner att det blir mer oro där man bor, mer brottslighet, otrygghet. Och andra är ideologiskt övertygade om att det spelar ingen roll om vi vinner på det ekonomiskt eller att det inte sker några brott. Det är ändå fel för att alla ska ändå vara lika. Det finns olika vägar till att bli nationalist och argumentera för detta. Men inga sådana här förändringar sker utan att en del är emot. Så vi kommer inte liksom... Man kan vända hur många ryggar man vill, man kan blåsa hur många visselpipor man vill, men stödet för den här typen av partier försvinner inte den vägen. Utan det försvinner långsiktigt med saklig argumentation att övertyga var och en av varje väljare om varför det i grunden är bra med europeiskt samarbete, varför det är bra med globalisering, varför det är bra med fri rörlighet. Man måste vinna över var och en. Och därför... I någon mening, och nu ska jag provocera då till sist, så är det inte bara dåligt med det som sker igår. Det är någon form av ändå påminnelse om hur opinionerna ser ut. Det är någon form av korrektiv till den ändå elit som finns i delar av Europa, som har lite för bråttom ibland, som är lite för nonchalant i sin argumentation, som inte tar den demokratiska förankringen på fullt allvar. Då säger väljarna ifrån. Va? Det finns en demokratisk aspekt av detta. Som inte heller. Vi ska inte bara se fasen i detta. Det är dåligt med dumma partier och dumma idéer. Men det är bra med demokrati som ändå ger dem utrymme. Att artikulera och mobilisera. Och det är upp till oss andra som tror på våra idéer. Att vinna den debatten. Nationella fronten har vunnit enormt mycket på några år. De vann... Ja, vad fick de igår? 25 mandat eller sånt där. 2009, det var 5 år sedan, då fick de 3 mandat. De bedömde den allmänna snacket i Europa var då att de är på väg ut. Partiet är kört. Och sen försvann Jean-Marie Le Pen och dottern tog över. Och en remarkabel omvandling av image och delvis innehåll skedde. Och det gick väldigt snabbt. Men det kan gå snabbt uppåt, det kan också gå snabbt utåt. Och det ligger också en fara i att sätta ut fingrar i luften och känna efter vad är det för, hur ska vi haka på de här vindarna. Vare sig det är vulgär nationalism eller statsfeminism eller ekologisk strunta i demokratin för klimatets skullism. Va? Alltså, lyssna på det, bemöt det sakligt, men häng inte på. Legitimera åsikterna och argumenten i den meningen att man tar dem på allvar. Men gör de aldrig till de egna. Då förlorar man på allvar. 150 populister är väldigt mycket. Men de kommer aldrig själva genomföra sin politik. Politiken genomförs av etablerade partier som har 600 mandat. Det är de vi ska akta oss för. Vad de lyssnar på och hur de gör. Tack för det. Tack. Tack så hemskt mycket. Vi har några minuter. Vill ni bägge komma upp och svara på några frågor kanske? Se om det är några
frågor från publiken. Just nu ska jag springa runt med micken här. Se vad du heter och var du kom. Edvard Hamilton heter jag, Svenskt Näringsliv jobbar jag på. Jag tänkte fråga Gunnar Hökmark om frihandelsavtalet och förutsättningarna för de förhandlingarna som sker och kommer ske framöver med det här nyvalda parlamentet. Om man börjar i den svenska delen så var det tveklöst en motgång för frihandelsavtalet. Och om observera när jag talar om frihandelsavtalet så är det ett avtal som har uppnåtts efter att man förhandlat. Många glömmer det. Det vill säga att det är ett avtal man har kommit överens om. Inte ett avtal man inte har kommit överens om, som en del vill låta utmåla det som. Men i grunden är det ju så att det är bara Folkpartiet, Kristdemokraterna och vi Moderater som har sagt att vi är för detta. Och återigen, det är inte en in blanco acceptans, utan det är en acceptans av ett resultat som bygger på att man har förhandlat och kommit överens. Medan Socialdemokraterna säger att man vill se vad det innehåller, dock med en rätt positiv ton vill jag säga. Och samma gäller Centern. Och sen så säger ju Vänstern och så vitt jag kan begripa Feministiskt initiativ mycket nej till detta. Och det är ju också Miljöpartiets nej. Så att nej-sidan blev starkare, och ser vi parlamentet i sin helhet så är det så att alla de här nya extrema grupperna, då, främlingsfientliga grupperna, de vill ju inte att EU ska ha några avtal om öppenhet alls. Så att det är tveklöst så att förutsättningar att få igenom avtalet är försvagade. Den socialistiska gruppen är och kommer vara tveksam, inte minst inför det trycket som de kommer ha. Och där kommer väldigt mycket in i det som du säger, det vill säga hur tolkar man resultat? Och de kommer vara rädda för att gå vidare i att vara öppna. Så att, jag har fortfarande goda förhoppningar om att vi kommer kunna få igenom det. Men det är tveklöst så att resultatet igår över hela Europa gör det svårare att uppnå ett frihandelsavtal. Och i linje med det också tidigare sa, det vill säga de som är emot det här, att man springer fram och tillbaka till varandra, de stärkte sina aktier i det här valet. Jag ska ställa en jättekort fråga. Kristoffer heter jag. Aktiv i Fria Moderata Studentförbundet och sitter numera i förbundsstyrelsen för Öppna Moderater. Jag är lite intresserad, Gunnar, av ifall du har några tankar kring hur man bäst kan bemöta framförallt FIS snack om jämställdhet och feminism. Jag menar, de ska använda staten för allt och utjämna alla problem med hjälp av statens stora yxa, när man kanske skulle behöva en skalpell istället. Har du några tankar om hur man bemöter den retoriken och hur man får folk att tänka att det kanske inte är staten vi ska använda till att utjämna alla de här skillnaderna som de, och de problemen som de ser? Tack. Mm. Mm. Ja, skulle vilja tacka Gunnar först för en bra valrörelse. Kanske låter lite konstigt att säga det, och vi är gamla kompisar, men det är inte därför jag säger det, utan det är för att om man, alltså politik går ut på att vinna, men om man ska förlora så är det min bok bättre att man förlorar av rätt skäl än vinner av fel skäl. Och min fråga var lite grann till, jag tyckte det var bra Andreas sa där att Europas framtid hänger ju inte på att vi har bytt några mandat i Sverige nu, utan det är just vad händer i EPP-gruppen, hur kommer. Du ska jobba ihop nu med Sarkozys parti i 5 år. Och det är ju Sarkozy som har banat väg för fronten genom att anpassa sig till frontens retorik. Och Sarkozy fick sitt straff igår, 20%. Jag hörde ju hans justitieminister, Madame Dati, på ett seminarium för en tid sedan, när hon pratade om att hon gick till val på Europe with borders. Vi must recreate the borders in Europe. Det var vad hon gick till val på som marokkanska. Så att jag undrar lite grann, hur ser framtiden ut inom EPP? För det tycker jag är nyckeln till framtiden. Om vi i varje land efter land ber om ursäkt för dina och mina partikompisar istället för att göra motstånd och bråka med dem. Så, ja. Mm. Som frankofil måste jag säga, det lät mer som en tysk brytning än en fransk. Ja, Elsass.
Först den allra första frågan om jämställdhet och människors rättigheter i breda perspektiv. För det första så är det så att allt det som Feministiskt initiativ vill göra är ju ingenting man ska göra genom EU-beslut. Men visst skulle man tycka att staten ska göra det, men det är inte Europeiska unionens uppgift att göra detta, för det är inte en EU-kompetens. Och resultatet av att skulle göra det på europeisk nivå skulle bli förfärande för de allra flesta svenskar. Jag vill påminna om att vi har betydande problem med jordbrukspolitiken. Jag är för att vi ska ha en gemensam jordbrukspolitik av det skälet att där är det så uppenbart att alternativet skulle vara sämre. Det är bra med en öppen marknad, men däremot det är en hopplös kompromiss. Och jag vill inte hamna i motsvarande kompromisser när det gäller familjepolitik, jämställdhetspolitik eller abortlagstiftning eller synen på människors lika rättigheter i hela det fält som vi talar om. Men sen det du egentligen tar upp är liksom det synsättet gentemot något annat. Rwanda hade i alla fall för 10 år sedan världens mest jämställda parlament. Därför att man hade bestämt sig att hälften skulle vara kvinnor. Men det är ju ingen som tror att Rwanda var världens mest jämställda land. Och jag är bestämd att jämställdhet formas i våra tankar och hur vi ser på varandra. Tolerans bygger på detta. Sen kan vi ibland och behöver klä det i lagstiftningen, men finns det inte här så går det inte att åstadkomma där. Sovjetunionen hade för övrigt också ett väldigt mycket jämställt parlament på sin tid. Men det var inte så mycket med det egentligen. Och jag tror att den här typen av förändring kan aldrig uppnås genom politiska beslut. Man kan lägga grunden för opinionen och man kan lägga grunden för rättsstaten genom politiska beslut, men det måste finnas ett synsätt. Och jag tror att och det ligger lite grann i detta Feministiskt initiativ i deras attityd, att det handlar mer om motsättningar än hur man befriar människor ur sina olika kategorier. Sen när det gäller Mats fråga, så jag tror att något mer vänlig mot Sarkozy är jag nog än i din beskrivning. Han hade definitivt den dragningen, men han är i så fall övertrumfad av Hollande och den nya premiärministern. Hollande-regimen är det land som har varit med om att räka flest romer från sina boende till exempel. Och det är väl helt enkelt så att i den delen är Frankrike ett land som är väldigt franskt när det gäller protektionism och mycket annat. Och det finns alltså den typen av grogrund som du beskriver. Jag känner ingen rädsla för att inom vår grupp att det kommer att dyka upp någon kraft mot den fria rörligheten. Rachida Dati är även bland den fransmännen ett undantag i den delen. Hon söker en annan agenda än vad franska UNP har sagt i andra sammanhang och i parlamentet. Så jag upplever att det finns i parlamentet finns det i grunden en väldigt stark stöd för den fria rörligheten bland så pass många olika politiska grupper, så att jag inte är oroad för det av det skälet. Men den stora risken är ju att i olika medlemsstater så gör man nu tolkningar av vad det var som hände i valet igår och låter de som vill begränsa den fria rörligheten skapa utgångspunkten för debatten. Och då är man på en helt annan bana än den som jag vill. Ett av Sverigedemokraternas huvudbudskap i det här valet var ju att vi vill inte att utländska politiker ska bestämma över oss i Sverige. Och jag förstår inte varför inte Sverigedemokraterna vill det. På punkt efter punkt så ligger Sverigedemokraterna närmare vad många europeiska länders lagstiftning gör än den svenska. Va? Invandring, jämställdhet och så vidare. De, om de menar allvar med sin politik på andra områden, skulle de ju vilja ha överstatlighet om allting. För att eftersom Sverige är så konstigt på många sätt, så är det svenska extrempartiet ganska normalt i ett mer europeiskt perspektiv. På samma sätt som att det är helt obegripligt hur till exempel FI vill göra en enda fråga till någon form av europeiskt samarbete. Eftersom jag menar, de har en slags naiv idé om att man ska exportera svensk sexköpslag och sånt där. Man undrar liksom om de här personerna ens varit utanför Sverige någon gång. Och vet att det finns andra värderingar och andra sätt att se på livet i andra delar av världen. Och det där som fångar någon slags naivitet och ibland faktiskt en chauvinism som kommer fram i den svenska EU-debatten.
att det svenska sättet är ändå alltid det bästa. Och att Sverige i EU, det är att göra EU svenskt i ganska stor utsträckning. Och att, och någon slags samsyn om att den svenska modellen i bred bemärkelse ska exporteras. Och en ganska dåligt sätt att hantera argument, åsikt, attityder från andra länder. Det är väldigt intressant. Nationella fronten har väl fler mandat än Sverige har. Mm. Ja, precis. Mycket intressant. Jag tycker vi ger en applåd till våra två talare. Mm. Åh! Oh. Okay. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Det här är alltså slut på del 1. Nu ska vi ha en glasspaus eftersom det är varmt. Och sen så tar vi tag i del 2 om, vad är hon nu? Hon är halvan eller kvart i. Kör vi igång igen. Precis.